Vi befinner oss över en av Stockholms vackraste omgivningar, Stocksund, Danderyd vid Edsviken, som skjuter långt in i landskapet. Längst bort vid horisonten skymtar vi Stockholms läns centrallasarett, vanligen kallat Mörby lasarett. Mitt emot på andra sidan viken ligger det vackra Ulriksdals slott. Vi gör ett snabbbesök genom sjukhuset och hamnar först i kirurgväntrummet. Vid mottagningstid är som regel fullt av väntande. Man stickar, läser och väntar på sin tur och utbyter kanske tankar med sin granne. Men utanför är också rörelse. Uppsyningsman Norman dirigerar snöskottning för den livliga trafiken. Varje dag kommer ett större eller mindre antal patienter in med ambulans. Detta fall var en knäskadad pojke som vi därefter finner i mottagningsavdelningens behandlingsrum. För dagen är det biträdande överläkare von Bahr som svarar för att pojken snart ska kunna spela bandy igen. Av doktorns min ser det lovande ut, och det tycker vi syster Ulla också.